Vi tackar sig från Danemon. Ja, det är bra. Vart då? Ja. Jag ser. Nu klarar jag inte, för jag har bara 10 tiar. Vad hade du i jord, men står en? Ja. Men hur mycket behövde du ha för att köpa en sjön? Ja, gärna. Men hur mycket behövde du? För du kan få all mitt också här. Ja, varsågod. Ja, det hade du. Nice. Tack, tack. Ja, det är du med. Ja. Ja, men vi är i alla fall inne i synten. Med stationen som du kallar det för. Ja. Jag hoppas vi vinner nu då. Ja. Ska vi spinna till nästa zonen? Innan vi behöver Vincent Omega. Innan den bor vi Vincent Omega. Ja, men så att jag är också Omega, för det här är mitt första battle pass. Ja, det här är mitt första battle pass. Så jag ordnar mig nu att jag inte köpte battle pass som 4. För jag vill gärna ha Omega så mycket. För det är därför jag frågar henne om de kan ge mig deras Omega till mig. Ja. Men vi kanske i framtiden så kanske man kan göra det. Ja. Alltså det var 14 kvar. 14 kvar. Ja. Det finns 2 viftar också. Och en semi-auto. Den kan jag ta. Så vad gör vi då? Ja. Jag personligen kommer mest vara här mest. Ja. Yep. Och jag har semi-auto som använder. Ja, har du någon sniper? Ja, det är bra. Japp, det var ingenting här inne slut. Men det är så att jag kan inte se folk här. Det ser man folk, de andra har sprunnit iväg någonstans.
Sen satte jag min trapp där. Ja, men jag kan komma upp till dig. Okej. Ja. Oj. Var kan du bli där? Ja. Där ja. Men kan vi låta dem döda vänta först? Så tar vi de sista. Är det inte för att skjuta mot oss? Ja. Ja, men så att jag har inga material. Ja. Tack. Ja. Och shit, vad mycket det är där folk. Jep, jag hade gett zonen var mest där. Ja. Vart var? Ja, där ja. Där ja. Nej! Precis när jag kunde... Oh! Hur ska det hända? Nice! Ska vi spinna och ta hennes notarna? Ja. Ja, jag ska bara ta material här. Ja. Ja, då är det vi mot tre då. Och då jag... Alltså jag har inga material kvar, jag har bara sett sig nu. Ändå skulle ni ändå komma upp. Fast då får vi göra på oss. Eller nu kanske. Ja. Oj, nu har jag 4-0 sniper ammo. Då spinner vi till en snort där borta. Jag vet, jag... det är det. Här du, bort det! Nej. Eller de tror vi är kvar där. Ser jag gärna? Vart? Ja, tack. Jag ska få lite sniper ammo av dig. Tack. Ja. Det känns som att vi är med en vinnare nu, känns det som. Ja, för vi vet om det här. Om vi vinner nu så blir det här en Fortnite-video på min kanal. Och då kommer ni komma med i min, på min kanal idag om vi vinner då. Ja, ser det. Vart är han? Nej! Han tar livet av sig! Det var ju bra! Va? Nice! Hoppas det!
Ja, men har du varit? Ja, men har du varit där hemma också? Ja. Ja, den kom ner hit. Ja, det är man ner stup. Jag ser på att du ser någon enda dig. Ja. Nej, men min ska är den jämna den jag som jag får spinna ner och ta upp. Är du var den där nere då? Är du var den där nere ner? Var är han? Det var där då, honom. Jag har någon här med mig. Då berättar jag är nära honom nu. Ja. Fan vad jag är kissnödig. Ja. Ja, nu gör jag det. Jag kan nu snälla för att jag dödar honom. Lita till. Ska jag ner tillbaka igen? Ja, jag hoppas, jag tror att han är där. Jag hoppas, men om jag ser honom, får jag ta honom då? Får jag döda honom då så att jag får en till också? Om han är här. Ja. Vart är han då? Ja, men jag var tvungen att bygga upp mig bara. Alltså, vad fan? Säg vart han är. Fan är han? Jag vill bara döda han nu. Och då, nu är du utanför zonen. Ja men om vi spelar ner lite så dör vi kommer att ta sig upp och kommer fram. Jag tar en kämpa någonstans. Han kämpar någonstans. Jag känner det på mig att kämpa i. Ja, jag känner det på mig att kämpa i. Jag hittar honom! Jag hittar honom! Ja, jag tar honom. Nu jävlar ska han dö. Ja, hoppas det. Ja! Ja, då vill jag ha en...